Då ska vi se. Då är det dags för sista programpunkten här. Då ska vi få veta mer om en tjänst som heter Digitalteatern. Och det är Christer Molander från Frekvens Produktion AB som ska presentera Digitalteatern. Digitalteatern, det är scenkonst on demand helt enkelt. Och dessutom anpassar så att även människor som inte ser eller hör kan ta del av den här scenkonsten. Det som vi tycker är extra roligt med Digitalteatern här idag, det är att det är en av våra tidigare vinnare som alltså är en av de 22 som Göran visade i början som faktiskt har gått i mål nu. Och alldeles strax tror jag ska lansera sin tjänst om ni inte har hunnit göra det redan kanske. Vi får höra. Varsågod Christer. Tack. Kommer du att behöva den? Nej, den där är ju där, men en webbläsare sen. Det finns kanske att ta fram. Ja, det kan du säkert. Ja. Hej, Christer Molander. Ja, nu står jag här. Nu blev jag så imponerad av alla fantastiska... Liksom, det här, ni har ju en massa kreativa idéer. Och våran är egentligen väldigt enkel. Den låter fin, kanske för att det är stort med teater och sådär, men... Det är ju väldigt enkelt. Det är ju bara att överföra. Det är som Netflix, fast för scenkonst. Så tänkte vi. Det som var lite innovativt, eller lite, inte särskilt innovativt egentligen, men det vi gjorde var att vi tvingade in tillgänglighets... Det som ni alla verkar ha som mål, att få med öka tillgängligheten med hjälp av tekniken. Vi tvingade in de här sakerna och märkte... Jädrar vad svårt och dyrt det här kommer bli. Men vi började alltså redan 2010 med den här, så vi var, hade kommit en bit när vi såg PTS annons. Jag vet inte om det här var, om det var första gången ni började med de här tävlingarna, men i alla fall vi hakade på och gjorde en ordentlig beskrivning tror jag, och fick vann en sån här då ett stöd. Och jag tänkte först bara beskriva projektet lite grann så ni får se vad det blev. För nu är vi klara. Den är inte lanserad, det vill säga det finns ingen webbsida som heter www.digitalteatern.se. Jo, den finns. Vi har registrerat en massa varianter på det, men den är inte lanserad. Därför att det är massa kostnader kopplade till det här. Det är betalfunktioner och sådana grejer som måste börja betalas. Så att det har vi inte gjort ännu. Men den är klar för att göra det och jag tänkte visa hur den ser ut. Vi har ju ett litet aber med lanseringen, det är att vi måste ha med några teatrar. Och teatrar är ju institutioner, ofta med skattefinansiering. Så de är inte så lätta, liksom. Det tar lång tid att komma igenom deras beslutsprocesser. Och vad jag vill prata om på slutet är... Det största problemet som vi dök på, som kanske då var mest kopplat till oss, till den typen av projekt vi ville göra, men kan vara lite applicerbart även i andras projektsituationer. Men vi börjar med att bara visa projektet. Nu ska vi se om jag agerar här, för jag är sån där mackare. Jag vill alltså ha en webbläsare. Inte där. Någon som är lite mer datormässig än vad jag är. Jag jobbar liksom med tv-regi och sådana saker. Så att... Kanon. Där är vi. Den heter alltså, vår testsida heter så... Söksida. Det här blir man ju skitnervös på. Du är inte ansluten till ett nätverk. Är någon som har sett de här som finns på YouTube när Microsoft-chefen ska visa, vilken var det nu, version. Det finns säkert några som kommer ihåg.
han ska visa den och alltihopa hänger sig, hela maskinen och allting. 3600 människor i publiken. Så de fick starta om sin dator. Men det kanske inte vi behöver nu. Var är musen? Utloggad verkar det som. Nej, jag vet. Jag hittar inte musen. Det är här. Den. Precis. Ja. De tar den. Så fortsätter jag berätta. Min premiss med tanke. Jag hade jobbat under från början av 00-talet med att göra tv-teater. Och det är rätt så dyra produktioner. Det är dyrare än att göra vanlig tv på många sätt. Och då var det så onödigt att visa de här en gång i SVT. Eller kanske två gånger med en repris. Och kanske sen i den här så småningom play-funktionen några veckor. Det är ju så synd. Du hamnar där i ett arkiv och ingen mer kommer att titta på det. Och det är ju svenskt producerat, det är gjort här hemma. Ja, det var lite synd. Så att då hade ju YouTube funnits ett tag, Vimeo känner några till, fungerar alldeles utmärkt. Och det började komma i svang, Play, SVT Play började så smått hos Kubrick, vet jag. Och det började komma rykten i svang om Netflix och stora filmtjänster. Och då tänkte jag, varför ska vi inte, går det verkligen inte att ta tillvara på alla de här fina produktionerna som vi gör, som kostar massor och som jag vet att det finns ett par hundratusen människor som vill ta del av. Och så började vi gräva i det och märkte som sagt vad dyrt det var att utveckla sånt här. Ni om ni inte vet det redan så kommer ni märka hur många timmar det ligger bakom. Det är jättemycket. Okej. Digitalteater blir det. Vi fick reda på ett engelskt projekt som också hade hållit på från, de började ungefär 07 och dra in pengar. England är ett gigantiskt mycket större språkområde så allting som de kan göra kan inte vi göra. Det är liksom rätt så omöjligt. De fick in någonstans i närheten 50 miljoner pund för att börja utveckla sin. Den heter DT också. Digital Theater. Men vi hade i alla fall en jättemassa kontakt med dem för att se hur kan vi göra någonting tillsammans, vad kan vi göra. Och då väldigt snabbt kom vi fram till de stora problemen med den här typen av tjänst. Det vi vill göra, tillgängliggöra, tillgänglighet, göra rättighetsbaserat material. Och där kom nyckelordet, rättigheter, är det som vi inte hade koll på. Så, backar vi ett steg till. Tekniken pratade vi mycket om. Inga större problem. Och det vet ni som har börjat utveckla sånt här. Tekniken funkar idag. Allting finns där. Man tar hjälp av dem som kan det lite bättre än en själv. Det är bra om man har lite idéer. Och det hade jag. Och jag fick tag på bra hjälp och göra resten. Hur scrollar man på det? Sådär, ja. Om jag bara visar den här. Klickar där. Inga konstigheter. Ni som har Netflix eller Viaplay eller något annat känner igen den funktionen. Vad vi har gjort är att i underkant på varje scen är fyra rutor. Info, ja det är vanlig info om själva den produktionen. Och så är det tre andra små symboler. Den ena är en. Ja, jag ser hon kan den här. Så ser den ut. Det är teckentolkat. Det finns vanlig textning. Och det är syntolkning. Vilket inte är så vanligt. Jag hade knappt sett det själv först. Men jag hoppas att vi kan se på något exempel. Nu är det så, för att se de exemplen. Vi kan se på trailers här på vår sida. Men för att se exemplen på de funktionerna. Då måste man vara inloggad. Man måste vara en användare. Och det har inte jag gjort i ordning om. Men jag har med mig 3-50 sekunders snuttar som visar precis hur det ser ut. Och det kan vara lite kul. Jag hoppas att det funkar, men det vet inte jag. En datorexpert.
diskussionerna vi hade internt hos oss, det var ju inte bara den här visionen av att få scenkonsten att funka på en ruta över internet. Utan det var det här, varför gör vi det här? Vi har genom de här åren då, från 10 till nu, ordnat avtal med Teaterförbundet. Som har ett speciellt ersättningsavtal för digitala sändningar på nätet. Och det var så svårt. Alltså. Jag skulle tippa att det är 400 timmars arbete som ligger bakom att få till sådana avtal. Just bara det avtalet. Vi har fortfarande inte fått ihop ett avtal med Dramatikerförbundet så att det funkar för det här. Så att de mesta diskussionerna rörde sig om, vi var tvungna att bestämma varför gör vi det här. För att ta argument för Teaterförbund och Dramatikerförbund och andra rättighetsersättningsorganisationer. Titta, fantastiskt. Okej. Det är inte helt nödvändigt. Jag kan förklara också hur det ser ut. Ja, det är inte alltid så tydligt nu. Okej. Nu har jag kommit fram till punkten USB-sticka. Vad som finns där på är tre om vi backar då, kan man se hur det såg ut på webbsidan igen? Det kan man där. Så kan vi kolla på en trailer och så kan jag berätta hur det ser ut i övrigt. Där. Vi kan till exempel ta... vi byggde det så här. Mycket information om. Vi inbillade oss att den som är intresserad av teater vill också gärna veta lite om produktionen man eventuellt ska betala en massa för och titta på. Så vi har rätt mycket information om och varför och olika trailers för att visa vad det är man då tar och köper. Det här är precis samma sätt som DT gjorde i England. Och de har byggt om det ett antal gånger, men det har visst fungerat bra. Den börjar att funka. Folk strömmar till, folk använder det. De gör fantastiska produktioner med ungefär 5 gånger så stor budget som vi har. Så här ser en trailer ut hos oss. De här funktionerna känner ni igen, de som har... Jaha, det finns ingen ljud. Smart. Och det var lite för mycket att önska att sätta på HD på den strömningen, va? Okej. Kanske inte samhället helt redo för funktionerna, men... Det är något fel i mitt huvud. Det är trasigt. Jag kan inte arbeta. Men tror ni verkligen att det är så passande för mig i min ålder att ta hand om hushållet åt en ensamstående man? Det är farligt. Men ändå. Vad är det? Det är alltså livestream. Det som den här gänget håller på med funkar inte jättebra här inne. Förmodligen funkar det mycket bättre hemma. Ja, Jakob Bengtsson är närmast att liknas vid den räddande ängeln på oss då. Nej, det kan vara. Så får det bli. Jag har ju tagit på mig andra skuld förut. Och då insåg jag att hos henne finns räddningen, för jag såg hennes livsglädje. Livsglädje? Skulle det vara räddningen? Så där har det en vanlig trailer för en sån föreställning. Vad vi gjorde då har i
funktionshjälp är, som jag sa, teckentolkning. Då har vi en sån nere i rutan. Det har ni sett, SVT har också den funktionen ibland. Syntolkning, då läggs det ett ljudspår ovanpå som då dämpar filmens eller produktionens ljud lite grann när det behövs. Och så kommer den in och berättar. En jätteduktig då journalist brukar vara som jobbar med det. De gör speciella manus för det. De vet vilka, det är samma sätt som teckentolkare har sina teckenspråk som inte bara är ett utan flera olika, så har då syntolkarna samma. De har liksom ett visst sätt att beskriva saker som går fort. Och den vanliga textningen är inga konstigheter. Men alla de här ligger som lager på den här sajten, redo att tas i bruk för den som behöver. Och kolla. Nej. Nej, det är lätt att veta. Ja. Ja, men titta, den rullar. Just det. Där är den i alla fall. Streaming, för de som inte vet vad det är att det laddas ner i samma ögonblick man tittar på det. Det sparas inte förutom en pytteliten buffert någonstans på hårddisken. Men det sparas inte på datorn. Och det är naturligtvis rättighetsproblematiken. Vi kan inte, vi får inte släppa iväg liksom hela filer utav det här. Då måste man betala en helt annan avgift till de som ska ha sina royalties. Och det kommer till, fram till mitt avslut. Det var där som vi nästan höll på att stupa på det här med rättigheterna. Det är det absolut största ämnesområdet för advokater idag. Och vi visste rätt så lite om det när vi började med det här. Det är det absolut svåraste. Det finns inga klara regler. Det enda som är att man måste ha ett avtal med människan som då har en upphovsrätt i ett material. Men hur det ska se ut, hur det ska utformas, det är ingenting sånt är självklart, utan det är väldigt mycket alltså tolkning. Och de här olika förbunden, de tolkar det på sitt sätt. Sen får man ta hjälp. Vi har ju tagit hjälp av TV-producenternas förening, deras jurist, för att få en kanske lite modernare tolkning ibland. Och det gjorde att vi i alla fall kom i mål. Så att vi är klara. Vi kan dra igång den här. Efter nästan 4 år, känns det som. Men här har ni textningsfunktionen. Ja. Kan vi se om vi kanske går och hör den där. Ja, där såg ni tecken farbror till vänster. Titta, häftigt. Nu byter den. Och då kommer hon här strax. Vi ser. Ja, så. Och så har vi ljuden. Där, fantastiskt. Men allt praktiskt med det är ju naturligtvis gjort av oss hantverkare. Så vi har ingen rättighet, utan det är sådana saker som ensemble, det vill säga skådespelare, regissör, scenograf, kostym, smink, ljus. Vi har översättare, naturligtvis manusförfattare. Det är kväll. I vardagsrummet med senapsbrun medaljong tapet som andas inrövd 60-tal står en nedsutten rödbrun skinnsoffa. I väggen ett par meter bort ett mycket litet skrivbord med ett tangentbord och en platt dataskärm. Lennart sitter blekfet i jeans och skjorta i strumplästen och knackar på tangentbordet. Ensam rävhanne söker kona. Han är medelålders, har färgat brunt kort hår, ser ohälsosam ut men ändå vanlig på något sätt. Och han fortsätter att skriva helst valpfri.
Han ser nöjd ut med sin formulering och tar upp penna och anteckningsbok från bordet. Skärmen är skrikigt rosa mot texten Russian Ladies. Han är som uppslukad av innehållet på skärmen och här får vi se Olga, kurvig blond kvinna i blå utmanande klänning och små sandaletter. Och så unga Elena med längtande välsminkade ögon lutade över ett spegelbord. Lennart är orakad och rödmosig i ansiktet och han gnager lite på pennan. In i vardagsrummet kommer hans gamla mor. Hon rör sig tantstelt. Skjuter en rollator framför sig, har vitt yvigt hår och fotriktiga gympaskor på fötterna. Hon rättar till kuddarna i soffan. Fler förföriskt leende kvinnor på dataskärmen. Alana, Anna, Galina. Ja, exempel. Alltså, hon är helt fantastisk den här tolkaren, måste jag säga. Jätterolig att lyssna på. Man får en annan bild av det, även om man har sett det många gånger. Ja, så långt digitalteatern.se. Den stora stöttestenen blev rättigheter för oss. Tekniken var faktiskt inte så svårt. Det mesta fanns. Vi hade en del diskussioner om vi skulle utnyttja befintliga tjänster. När det gäller streaming kan ju det vara rätt dyr historia med att hosta. Alltså att ha en värdserver för materialet. Vi var inne på att använda Vimeos Pro-tjänst. Professionella användare som har kommit. Verkar funka jättebra. Till slut så blev det en egen lösning som vi kanske, vi får se om den blev billigare. Det tror jag inte, men det kändes säkrast just då. Det finns många lösningar för att lösa tekniken idag, så det är inte det svåra. Utan det svåra var precis det som är svårt faktiskt. Alltså rättighetsgrejer, det är lika svårt som en skilsmässa. Det är jättehärvor med skyldigheter och rättigheter och sådana saker. Så om ni ger er in i den här typen av material och göra det tillgängligt som vi, så då är det mycket arbete med helt annan grej än vad man tror. Jag ville visa tv-teater för flera och hamnade i rättighetsdiskussioner i 3 år. Några frågor på det? Ja, jag kan upprepa. När kommer den ut? Det kommer att lanseras live. Ja, det gör det. Vi har hoppats hela tiden till 1 juni. Till nu, före sommaren. Men det är inte helt säkert. Vi har långtgående diskussioner med flera institutionsteatrar. Och vi måste ha med några. För vi kan inte släppa, eller det är ingen större idé att lansera det med bara vårt eget material. Det är för lite. 10 pjäser är det som kanske vi kan då lägga upp. Men får vi med teatrarna, vilket verkar som, så kommer vi kanske ha en digital teater med en 30 föreställningar att släppa och göra publik till hösten. Så det kommer nog vara en jättebra tjänst och rolig. Men det är som sagt lite just sån här, det är ju rättighetsdiskussioner även hos dem. Va? Jag menar, en teater har gjort sin produktion. Det räcker inte. De har den på HD-band eller en hårddisk till och med. Men det är jätteliten bit för att få göra så att man kan presentera dem för en publik. Utan då ska de ta en diskussionsrunda med sina medlemmar, alltså sina anställda, de i ensemblen. De måste nog inte ge sitt tillstånd. Det är, tror jag nog man har passerat. För att den här diskussionen håller på några år även i Teaterförbundet. Men man måste i alla fall ha ett avtal med var och en hur stor deras ersättningsbit ska vara. Hela ensemblen då. Regissör och alla de andra också. Och den måste de göra för varje produktion som det är idag. För vi har gjort ett specialjobb. Digitalteatern har fått ett enhet. Vi har ordnat ett avtal med Teaterförbundet så att vi kan visa då produktionen som vi står bakom. Och där gäller det avtalet redan automatiskt för allt som vi presenterar här. Och det var liksom den största. Det tror jag inte PTS-projektledare heller kunde föreställa sig att vårt största arbete skulle ligga där. Men så blev det. Så vi kan göra det. Men teaterna kommer att få göra förhandling för varje produktion de vill visa för någon annan människa. Så det är lite, det är speciellt det här. Och det här kan man ju liksom fatta om det gäller en Hollywoodfilm, men
liksom, även det här har samma skydd, upphovsrättsskydd. Och det är starkt här i Europa. Ja, då tänkte jag bara, kan jag få ta en bild där ni låtsas räcka upp handen? För då ska jag skryta för mina kompisar. Där. Åh, vad många frågor. Tack, vad snällt. Tack för mig.